Kolibri Reader in the Alliverse of Madness med mig, Lars Wallin, medgrundare, produktägare etc. på Kolibri Software i Göteborg. Vi är en organisation som utvecklar Kolibri Reader Framework, som är en teknologi som hjälper organisationer som skolor, bibliotek etc. runt omkring på jorden implementera digitala läslösningar, specifikt för EPUB. Under det senaste året så har vi spenderat mycket tid med att implementera demoläsare som, för att vi ska lära oss lite vilka utmaningar som våra kunder stöter på när de ska bygga e-läsare, och specifikt då med fokus på de problemen som man kan stöta på lite när man ska implementera stöd för till exempel skärmläsare. Jag tänkte att jag kanske kunde visa lite vad vi har gjort i våran app. Det här är en demo av våran app som vi har släppt på Android, som är en läsare som vi har gjort vårt bästa att göra tillgängligt för Switch Access och skärmläsare. Så nu ska jag slå på den här. Som ni hör så har jag Talkback på. Det är därför den pratar med oss. Som ni kommer se så har vi implementerat stöd för att komma åt många av funktionerna i appen med hjälp av tillgänglighetsmenyn som man har i Talkback. Den finns också på iOS. Det finns inget motsvarande riktigt för desktop-operativsystem, men det är väldigt handy för de här på de mobila enheterna. App details. Search bookshelf. All books. E-books for all. Towards an accessible Talkback actions. Add to favorites. Kan jag till exempel lägga till den här i favoriter. E-books for all. Towards an accessible digital publishing ecosystem added to favorites. Och så kan jag väl öppna den. E-books for all. Opening. E-books for all. Towards an accessible digital publishing ecosystem and producing born accessible EPUBs 27%. Colibrio Reader. Publication. Web view. Out of list. Use the Talkback Actions menu to access the Reading app menu. Active content has bookmarks. I och med det här så har vi talat om att boken öppnas, vilken position vi har hamnat på i boken. Vi har talat om för första gången nu hur man ska interagera med appen via Actions-menyn, och vi har också talat om att det aktiva innehållet har bokmärken. Och i det här fallet till exempel om jag vill ta bort bokmärket så kan jag göra så här. Så skulle jag iterera ner hit. Add new, out, producing born accessible EPUBs, remove bookmark, bookmark removed from 27%, producing born accessible EPUBs 27%, add, cancel, Colibrio Reader, publication, web view. Och därmed så har jag gjort en liten demonstration av hur vi har valt att implementera tillgänglighet via Actions-menyn. Ska vi se, lägga den åt sidan lite så länge. Nu då så har jag också förberett en liten lista av grejer som jag tycker är superviktigt och som kan vara användbart för att underlätta lite för er när ni jobbar med ett projekt. Det första som står här är någonting som ni ofta hör när ni kanske diskuterar tillgänglighet och ni är på föreläsningar och sånt. Det är bygg empati i teamet. Och det är otroligt viktigt, för är det någonting som har framkommit under det här året så är det att det kommer kosta ganska mycket mer pengar. I alla fall om det är ett första projektet som ni gör, så kommer det kosta ganska mycket mer pengar att utveckla ett väldesignat system med en skön upplevelse för alla typer av användare. Så att där man lägger ner lika mycket vikt vid upplevelse för skärmläsare som man gör för en seende publik som bryr sig om animationer och hur mycket rundningar man har på sina hörn och vilken palett man har valt och så vidare. För att bygga empati så föreslår jag att man alla i teamet, och då menar jag inte bara utvecklare och produktägare och sånt, utan alla som är inblandade och bryr sig om produkten och se till att den blir finansierad och så. Alla faktiskt sätter sig in i tillsammans
hur de olika målgrupper man har kommer att interagera med appen. Så att man har ett ansikte framför sig när det börjar bli crunch time och man inser att man kommer behöva öka budgeten för projektet och sånt, så kan man hela tiden falla tillbaka på den här empatin man har byggt upp, de historier och berättelser man har hört om hur ens produkt kan göra skillnad i olika individers liv. Utan den här empatiska grunden så tror jag att det kommer bli jobbigt att driva igenom ett projekt, i alla fall om det är som sagt ett av era första projekt som kommer, där det är superfokus på tillgänglighet. Orsaken att det är lite klurigt att utveckla den här typen av applikationer, det är specifikt för att tillgänglighetsteknologierna är väldigt olika implementerade. Jag brukar säga att det är nästan som att utveckla för webben i slutet på 90-talet, i början av 2000-talet, när de flesta webbläsare betedde sig väldigt olika. Så känns det lite fortfarande, speciellt när man utvecklar för desktop. På mobila enheter så är det lite mer att skärmläsaren inte beter sig på det sättet som står beskrivet i dokumentationen, om det nu finns någon dokumentation överhuvudtaget kring hur man ska implementera stöd för olika typer av funktioner i TalkBack och VoiceOver. Planeringsstadiet är superviktigt därför. Man ska gå igenom appen, förstå hur den är strukturerad utifrån i princip data, skulle jag vilja säga, så att man vet att all information som behövs finns tillgänglig för en skärmläsare. Det är lätt att missa när man bara har jobbat med någonting visuellt, att vissa saker behöver man kunna kommunicera på annat sätt än med symbolik och så vidare, och då är det viktigt att man har tänkt igenom sina vyer så att de innehåller all den datan som behövs kunna presenteras. Så man behöver planera, jag brukar kalla det pen and paper programming, där man i princip skissar appen på papper först. Jag gjorde faktiskt en liten modell av det här. Jag ska inte kanske visa det andra så mycket, men det här är till exempel en modell som man kan göra bara för att förstå. Det här är ju inte bara då en vy, utan det här är ju lite vad som finns i systemet. Att systemet har 0 eller flera användare som har 0 eller flera böcker. En bok känner till 1 eller flera författare. En bok har 0 eller flera bokmärken. När man börjar fundera på det sättet så vet man ungefär vilken typ av... Så att man har en komplett bild av vad systemet behöver kunna representera. Inte bara i grafisk form. Utan även när man ska låta den bli uppläst av en skärmläsare till exempel. Efter man har gjort planeringen så vet man vilken data som ska kunna visas både på skärm i form av grafisk representation, men även i form av pratlig prat. Och då är det dags att börja hitta komponenter. Och i det här fallet så kan jag säga att använd Material på Android och Material på iOS också, eller UIKit. Vad jag har förstått så är kanske inte riktigt Swift UI klart och färdig bak den. Men förlita er inte på att komponenter, alltså UI-komponenter, ska fungera bara för att de kommer ifrån stora företag eller liknande, utan gå så nära plattformen som möjligt. Använd så mycket av de komponenterna som existerar ifrån Google och Apple. Och är det på desktop så använd så mycket av det som finns levererat av vad det nu kan vara, Google, Microsoft och Apple. Precis som ni ständigt hör på webbplattformen, använd er av de elementen som finns definierade i HTML-specen. Och när ni har valt ut komponenter som kan visa den datan som ni har hittat som ni vill kunna visa, så validera de här komponenterna med alla teknologier som ni stöter på. Och tänk nu på att både iOS och Android-appar också kommer kunna användas på Windows.
Och specifikt då Android kommer kunna användas på Windows och Chromebooks, och i fallet iOS så kommer de också kunna användas på Mac. Så validera komponenterna innan ni börjar med utveckling överhuvudtaget. Och sen när ni har hittat komponenter som inte finns, där ni behöver bygga egna, till exempel trädkomponenter finns inte, vad jag vet i alla fall, på Android och iOS. Då kommer ni behöva göra dem själva. Och utifrån att ni har gjort en lista över det jobbet som behöver göras, så budgetera efter det. Och sen när ni har budgeterat klart och allting, så är det dags att börja implementera. Och då vet ni, som sagt, ni vet vilken data systemet innehåller, ni vet vilka komponenter ni kan använda som faktiskt kommer funka i slutändan för skärmläsare och switch access, säger vi. Sen är det dags att börja implementera och validera. Då implementerar man lite i taget såklart, det är ju agilt det här. Och sen så validerar man löpande själv genom att bara stänga av skärmen. Det finns både på iOS och Android, så kan man stänga av skärmen via olika typer av genvägar. Och kan man inte själv, du som utvecklare och UXare och vad det nu kan tänkas vara i teamet, ni som vet hur appen ser ut bör absolut kunna navigera den med skärmläsare utan att ha skärmen på. Kan inte ni göra det, så kommer ingen annan kunna göra det. För ni har ju i alla fall en referens av vilken data som finns på skärmen. Så stäng alltid av skärmen. Gör det här varje gång som ni testar appen. Testa med och utan skärm på. Och gå tillbaka hela tiden och förfina och fixa. Självklart så ska man ju också försöka att få lite hjälp ifrån kanske MTM, Synskadades riksförbund, Daisy, vem det nu kan vara, så kan vara behjälplig, och där man kan få människor som faktiskt är användare av de här hjälpmedelsteknologierna. För jag som seende till exempel har ingen aning om hur det är att vara blind. Jag kan inte, även om jag kan försöka och emulera det genom att stänga av skärmen, så kan jag kan inte ose saker jag har sett i mitt liv, såklart. Så hittar man människor som faktiskt lever med den här typen av svårigheter, eller vad vi ska kalla det, så är de såklart de man ska testa. De som ska vara testade av systemet, såklart. Vi kan ju bara, som sagt, försöka att emulera och använda empati. Men i slutändan så måste vi ju självklart också checka av med de användarna som vi riktar oss mot. Det här är så superviktigt, hörni. Jag skulle säga att av det viktigaste här, så skulle jag ju säga, lägg ner mycket tid på det här. Jag vet att det inte är så poppis nu i de här tiderna med agila mjukvaruprojekt som kanske inte tar planering och sånt på lika stort allvar. Men i det här fallet, speciellt om det är projekt, om ni inte har haft det här typen av fokus innan, så lägg ner mer tid på planering, pen and paper programming och validering av komponenter, så att ni vet att när ni väl börjar och implementera, så kommer ni inte stöta på problem som gör att ni kommer behöva backa tillbaka många steg. Och för er som UXar och sånt och designar appen, försök och återigen fundera över data på skärmen, vilken data som finns på skärmen, och fundera över någon typ av ramkomponenter som behövs för att visa den här datan. För det är mycket enklare att lägga på animationer och du vet, rundade hörn och skuggor och färg och sånt sen på en väldefinierad vy, än att göra tvärtom, där du har någonting väldigt snyggigt med snygga animationer och whatnot, och sen så visar det sig att det blir väldigt, väldigt svårt att kommunicera det till exempel till en icke-seende publik. Så tänk på det när ni sitter i Figma och drar och sliter i boxar och sånt. Att tänka, jag kom på en bra grej i morse. Jag skulle vilja kalla det progressive embellishment. Man brukar ju prata om progressive enhancement. Jag tycker inte det passar i det här fallet, för du ska inte lägga till mer features för de här personerna som behöver extra stöd när de använder appen. Alla features ska exponeras för även dem.
Men embellishments kan du ju lyxa till med för de målgrupperna där det ger extra värde. Och när jag säger embellishment så menar jag ju då typ rundade hörn, skuggor under lådor och whatnot, som självklart är viktiga för en viss målgrupp, men gör det, lägg till det i ett senare steg när ni vet att allting underliggande fungerar. Allt det här kommer göra till faktiskt, om ni följer den här lilla den här listan, så kommer förmodligen eran mjukvaruutveckling och om ni inte redan gör det såklart, vilket ni förstås gör, men så kommer ju eran mjukvaruutveckling säkert att bli mer förutsägbar och lätt att planera i vilket fall. Hörni, nu har det säkert gått 10 minuter och jag är så himla glad. Hoppas ni inte såg någonting värdefullt i det här. Jag hoppas att jag lär mig mycket av er också. Jag har glömt och inte kunnat ta med 1000 saker, så har ni frågor så plinga mig. Men det här är nog vad jag hinner med. Så tack så mycket hörni och ha en trevlig dag.